Vad fan vad som hände? Jag satt där, jag fick en. Var det Gilly? Ja. Ska jag komma? Jag kommer bara, skitsamma. Ja. Nice. Blir du träffa nu? Nej, han satt fi... Ja, det är en till, det är en till. Nice. Ska man gå upp på taket? Går du komma in från taket? Jag går upp på taket. Fick en till. Ah, fan! Nu var vi hatch i taket. Han pratade inte. Ja, var det där? Var det han? Det var han jag sköt. Vågar man gå ner? Ska vi gå in från den vanliga vägen? Ska du gå in där så hoppar jag ner från här. Va? Ska du köpa James Bond? Nej, ja. För annars går vi båda in på ett cell. Ja, jag pickar. Okej, okay. Säg till när jag ska hoppa ner. Jag måste kolla under sin. Ser du inga här inne? En var jag. Nej, ingen här. Vänta, det är zombie. Titta, hör någon gå. Det är zombie som kom, tror jag. Ska jag hoppa ner nu? Nej, vänta, hur kommer han upp? Jag vet inte om han kommer upp. Här. Jag står upp i hatch och skjuter mig i huvudet. Aj. Jag kommer nu. Jag hoppar ner nu. Aj, jag flyger som en hora. Jag är inne här nu. Ja. Aj, jag fick han, Vänta, kolla om det är till. Nej, jag tror det är safe.